Med Linda Jakobs oväntade drag på röda mattan, bilden avslöjar allt. Med Linda Jakobs har på relativt kort tid blivit älskad av en stor krets människor. På Instagram har hon snart 180 000 följare som vill ta del av hennes kamp för barnrättigheter och vardagen. Hennes schema är ofta fullspäckat, men när tid finns syns med Linda då och då i vimlet. Under måndagen fångades hon på bild på röda mattan igen, med ett oväntat sällskap. Så mycket pengar samlade Sjung tillsammans mot cancer in. Under måndagskvällen direktsändes Cancerfondens allsångskväll Sjung tillsammans mot cancer från Cirkus i Stockholm. Det gick att se på TV4, under ledning av Tarek Taylor och Jill Jonsson. Den känslosamma kvällen blev oerhört lyckad. Cancerfonden uppger att det samlades in totalt 92 miljoner kronor, som kommer gå till att finansiera nya forskningsgenombrott. Artister som Måns Zelmerlöw, Lasse Holm, Lucianos, Nanne Grönvall, Tommy Nilsson och Pernilla Wahlgren uppträdde på scenen för att visa sitt stöd, och kändisarna i publiken var många. Med Linda Jakobs oväntade drag på röda mattan, utan e-type. Ja, det var många välkända ansikten som tagit sig till Cirkus för att stötta cancerforskningen. På bilderna från röda mattan syns bland annat Jenny Alvesjö, Johanna Lindbagge och Rickard Sjöberg. Även med Linda Jakobs hade tagit sig dit, som var på besök i huvudstaden från Vadstena. Och hennes sällskap överraskade, maken Martin E-type Eriksson syntes nämligen inte till. Istället hade hon prästen och statsministerhustrun Birgitta Ed vid sin sida. Det är ingen hemlighet att de är goda vänner, det var ju dessutom Birgitta som vigde Martin och Melinda i somras. Så här sa Birgitta om vänskapen då, till Aftonbladet. Vi känner Melinda från början, vi fick kontakt med henne i samband med det tragiska som hände lilla Esmeralda som både jag och Ulf engagerade oss väldigt mycket i. Sedan har vi blivit vänner under den här tiden och processen.